Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi testa den här omhuldade dängan. Botan Dipa kostar 26 kronor. Som ni förstår är det ju Oppegårds, den är limiterad. Varför de har börjat gjort sådana vet jag inte. De har gjort dem bra, Hugo och grejer. Det var någon ny bryggnisse där som fått lite fria händer och så. Bra öl, visserligen. Men varför de gör så bra öl, vad fan. Ja. Men, så mycket gott jag har hört om den här, och jag vet jag är lite sent på den här och programmet kommer vänta en stund också, så att jag är väl tusende på bollen här, men jag får väl vara där då. Man kan inte ligga on top av allt. Otroligt vacker. Jag måste här ta en bild. 25%. Ja, mina laddare funkar bra. Åh gud vad gott det luktar. Fel håll. Så är det. Det luktar fantastiskt. Ja, och färgen är också det trolleri. Ja, den här kan inte vara dålig. Gott av från Dalarna, det vet vi. Vi har valt att kalla den här, det här ölet för Botan Dipa efter sjön med samma namn. Strax Umpströms bryggeriet här i Ingvallsbänning. Den har... Det här är ett fylligt öl med låg bäska och stora arom. Riktigt med smak av tropisk frukt på 8 grader på 8%. Rikligt humlad med citra och simco. Botan Dipa finns i en begränsad upplagare. Jaha. 8% ABV. Vad det står sa vi ju ja. Jag smakar innan jag läser det. Den är bra, men det finns en viss brändhet, det gör det. Det betyder inte att den är dålig, den är fortfarande jättegod. Humlig aromatisk smak med tydlig bäska inslag av ananas, passionsfrukt, sockerkaka, mango, talbot, grapefrukt. Ja, serveras vi dock, det kan vi skita i. Ja, absolut, den är bra. Dock så har jag hört så jättemycket bra om den. Så fantastisk tycker jag den inte var. Men den är mycket bra, och den är bra. Mm. Ja, det finns en viss humlebränna dieselton där, det gör det. Men det förslår inte det hela. Antrapsnittet ligger på 3,89, ratebeer på 3,78. 69 stil, 98 overall. Den ligger alltså med på topp 50-listan i den här kategorin. Det vill säga deeper. Och det är inte... Det gör man inte helt utan vidare, men plats 48 visserligen, men en Oppegårds som kommer in på topp 50-listan på deeper i världen, det säger rätt så mycket. Och det säger dessutom rätt mycket om den här smaken, vad det är för fel på folk, för den är inte med på någon topp 50-lista i min värld. Priset, 26 spänn. Sjukt prisvärt. Du får jättemycket för 26 kronor. Jättemycket öl och jättemycket god öl för 26 kronor. Men kan du få en bättre... Kan du hitta 50 bättre deeper i hela världen? Ja, lätt. Vad hamnar vi på då? Inte topp. Långt mycket bättre än medel. En 4. Ja, det har vi. Över 4. Ja, det har vi nog lite. Nej, 4 får det bli. Den är bra. Jag vet inte om jag har hört för mycket om den. Men nej, jag tycker det fanns den tråkiga bränntonen där. Och den kommer fram lite för mycket. Tyvärr för att det ska vara topp. Men det är fortfarande en bra öl. Och för 26 spänn, du får knappast en bättre dipa för 25 i den här kategorin för 26 spänn. Vad ska vi tänka? Nej, skitsamma. Ni får lista ut det själva. Nu har jag sagt vad jag tycker. Ha det bra. Hej.